Bra, då har vi då 2 stycken av IFK BRBs superstjärnor. Men dessvärre båda skadade. Först, Arman, hur ser skadeläget ut? För mig? Ja, för dig. För mig ser det sådär ut. Jag tror att det är kanske en månad kvar, du är fit for fight. Okay. Dino, vi såg dig starta sista matchen, men du är inte med idag. Vad händer? Jag åkte på en stämpling efter 20 minuter och visade sig sen att jag hade brutit tån. Men det ska vara 2-3 veckor och sen är jag fit for fight igen. Okej. Det känns bra ändå. Kommentarer till senaste drabbningen mot Älta? Arman först. Det var inte så bra start, men det var en match. Så vi tog ett snack om omklädningsrummet i torsdags och bestämt oss för att i den här matchen då kör vi. Dino, kommentar på samma fråga? Jag håller med, jag tror att det var mycket premiärnerver där. Första matchen, vi fick inte riktigt igång vårt spel så som det har sett ut liksom på försäsongen. Men jag tror att det kommer bli bättre och bättre hela tiden, att vi kommer bli starkare och starkare. Vad tror ni om dagens drabbning? Tyresö? Det blir en tuff match. De spelar alltid lite bättre mot oss. Men jag tycker att vi har ett vasst lag på idag. Dino? Vi vinner 2-1. Jag håller med, vi ser starka ut, bra lag på planen, det är det alltid när vi spelar. Sen är Tyresö ett bollhållande lag, jag tror att de kommer sätta hög press och om vi kan spela oss igenom den här pressen i början så tror jag att det kan gå vägen. Och slutresultatet då, Arman, vad tror du? 2-1 till oss. Vad tror du, Dino? 2-1 också. 2-1? Ja, jag vågar inte säga något annat. Alltså. Då ska ni ha tack Gubbar och lycka till. Tack. Hej.